Från 167 av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. EU:s medlemskapsförhandlingar med Albanien och Nordmakedonien. Ordet går först till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Fru talman. Ludvig Aspling har frågat statsrådet Hans Dahlgren vad regeringen kommer att göra för att Albanien och Nordmakedoniens rättsstatliga problem inte ska glömmas bort i medlemskapsförhandlingarna. Arbetet i regeringen är fördelat så att det är jag som besvarar frågan. Allmänna rådet beslutade den 25 mars 2020 att inleda anslutningsförhandlingar med Albanien och Nordmakedonien. För Albaniens del var beslutet villkorat mot att ytterligare ett antal reformer skulle genomföras innan förhandlingar kan inledas. Bland annat måste Albanien reformera vallagen och genomföra fortsatta reformer av rättssystemet. Albanien måste även stärka kampen mot korruption och organiserad brottslighet. Ramverken för anslutningsförhandlingarna med Albanien och Nordmakedonien förhandlas nu i rådet. Anslutningsförhandlingarna ska införliva EU-kommissionens förbättrade metod för utvidgning som Allmänna rådet godkände den 25 mars 2020. Detta innebär att ytterligare fokus läggs på bland annat rättsstatsfrågor, objektiva kriterier och konditionalitet. Det ska exempelvis bli enklare att bromsa eller avbryta förhandlingar om reformframsteg uteblir. Rättsstatens principer och demokrati ska genomsyra hela anslutningsprocessen och sätta takten för förhandlingarna. Regeringen verkar för att den nya metoden ska införlivas fullt ut i ramverken för de framtida anslutningsförhandlingarna. Den dag då medlemsförhandlingarna formellt inleds så kommer regeringen fortsatt vara pådrivande för fortsatta reformer i Albanien och Nordmakedonien. De länder som inte helt och fullt uppfyller kriterierna ska inte bli medlemmar i EU. En nära relation med länderna på västra Balkan är viktig för vår gemensamma säkerhet och ekonomi. Det som händer i regionen har en direkt påverkan på EU och vice versa. Listan över det vi behöver lösa tillsammans med våra grannar är lång. Från den pågående spridningen av covid-19 till miljöomställning, säkerhet, migration och kampen mot organiserad brottslighet. Tack, fru talman. Tack. Då går ordet till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nyligen beslutade ju rådet att inleda anslutningsförhandlingar med Albanien och Nordmakedonien. Och regeringen stödde det beslutet medan vi var mer skeptiska. Jag är villig att erkänna att det finns argument både för och emot här, vilka utgår ifrån lite olika perspektiv på den här frågan. Och anledningen till att jag har bett utrikesministern att komma hit idag är för att jag tycker att det är bara ett av de här perspektiven som får genomslag i hur regeringen resonerar. Argumenten för att de här länderna ska gå med i EU utgår ju mycket från det geopolitiska perspektivet. Länder som Ryssland och Turkiet och en del andra stater försöker ju skaffa sig inflytande i den här regionen, vilket innebär ett direkt hot mot deras demokratiska utveckling och ett indirekt hot mot Europa. Argumenten mot å andra sidan är ju mera vardagliga. Exempelvis så greps en person nyligen med ett skarpladdat automatvapen på en skolgård precis bredvid huset där jag bor och där mina barn brukar leka. Det här är inte alls roligt. Många svenskar har liknande historier att berätta. Och varför tar jag upp det? Jo, för att statistiskt sett så är det ju inte otroligt att de här vapnen kommer ifrån den här regionen. Även om jag inte vet exakt var vapnet kommer ifrån i det här fallet. Samma sak gäller ju mycket av den narkotika som smugglas in i EU och den människohandel som bedrivs här. Mot den bakgrunden så tycker jag det är lite märkligt att meddelandet från Europeiska rådet ifrån november inte överhuvudtaget nämner de problem som finns med till exempel smuggling av vapen och narkotika. Ytterligare ett tecken på att man från rådets sida inte tar de här frågorna på tillräckligt stort allvar är det working paper som släpptes i början av mars i år som heter Update on the Republic of Albania och North Macedonia, som handlar om just korruption och organiserad brottslighet. Men det här pappret har ju inte fått någon uppdatering sedan man fattade beslutet om att inleda förhandlingar. Vi skulle gärna vilja se vad som hänt sedan i mars innan man fattade det här beslutet. Det finns ju för sig ytterligare krav på att Albanien ska uppfylla vissa kriterier innan förhandlingarna sätter igång då på riktigt, precis som utrikesministern säger. Men jag tycker att det här är en något märklig ordning. Varför fattar man ett beslut om att inleda förhandlingar? Sen säger man att men förhandlingarna börjar inte på riktigt
förrän ni har uppfyllt ytterligare kriterier. Det här tycker vi sänder dubbla signaler. Utrikesministern är kunnig och har befunnit sig i toppolitiken under en lång tid. Och jag tror att det finns en risk att personer som befinner sig just i toppolitiken för länge tappar den vardagliga medborgarens perspektiv i sådana här stora geopolitiska frågor. Jag vill därför fråga statsrådet vad hon kommer att göra för att se till att det här perspektivet inte glöms bort. Tack. Tack för det. Utrikesminister Ann Linde, varsågod. Tack för talman. Ja, EU-närmandet är en av de viktigaste verktygen vi har för att stödja demokrati och rättsstatens principer på Västra Balkan. Möjligheten att på sikt kunna bli medlem är viktig, inte minst som drivkraft för fortsatt reformarbete i regionen, men också för samarbete som rör vår gemensamma säkerhet. Det finns tydliga utmaningar på rättsstatsområdet i Albanien och Nordmakedonien. Regeringen tar detta på stort allvar. Från svensk sida så är vi konsekventa med att lyfta fram och stödja stärkandet av rättsstaten som en central del av ländernas EU-närmande. Detta gör regeringen inte bara inom ramen för EU-förhandlingarna om utvidgningen, men också i våra egna samtal med länderna i regionen och genom vårt reformstöd. Genomgripande reformer återstår innan Albanien och Nordmakedonien kan bli medlemmar i EU. Förhandlingsprocessen den är robust, den tar tid och regeringen framhåller återkommande vikten av att kandidatländernas reformframsteg bedöms utifrån ländernas egna meriter. Objektiva kriterier måste uppfyllas för att förhandlingarna ska gå framåt och detta är mycket viktiga beståndsdelar i den förbättrade metoden för utvidgningen som rådet har kommit överens om. Fru talman, organiserad brottslighet är ett tydligt exempel på en gemensam utmaning som kräver att vi samarbetar. Jag kan inte för mitt liv begripa hur Ludvig Aspling tror att han och hans familj är de enda som drabbas. Det är väl väldigt många som drabbas, inklusive vi som är ministrar. Det är en slag under bältet, kära interpellant. Som jag nämnde i utrikesdeklarationen så gör nu också utrikesförvaltningen en särskild satsning för att stödja arbetet mot organiserad brottslighet som är riktad mot Sverige. Det särskilda sändebudet som regeringen har utnämnt för arbetet mot organiserad brottslighet bidrar till den här satsningen, liksom ett antal av våra utlandsmyndigheter, bland annat på Västra Balkan. Uppdraget handlar i första hand om att i nära samarbete med andra delar av regeringskansliet stötta de svenska brottsbekämpande myndigheterna i sina internationella kontakter och samarbeta UDs arbete på området. Vi kommer att fortsätta att verka för att stärka arbetet mot organiserad brottslighet och förstärka rättsstaten i regionens länder. Det är också en viktig del av det reformarbete som är nödvändigt för ländernas EU-närmande. Jag och inrikesminister Mikael Damberg besökte helt nyligen regionen för samtal om hur vi kan stärka samarbetet mot internationell organiserad brottslighet. För det handlar ju i de här länderna specifikt om att många vapen kommer till Sverige från dessa länder eftersom det fanns väldigt många vapen efter Balkankrigen på fri, så att säga, de cirkulerade fritt och många av dem har kommit till Sverige. Jag har talat med premiärministern i Albanien om detta. Han var mycket, mycket engagerad i hur vi skulle kunna hjälpas åt. Vi talade med flera andra ambassader som nu gör samma sak i Albanien för att stävja den organiserade brottsligheten. Och jag har också talat om denna fråga med min nordmakedonska motpart, utrikesministern Osmani. Tack för talman. Tack. Då går ordet till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, tack för talman. Angående min personliga anekdot där så undersöker jag just att många andra svenskar har liknande historier att berätta. Jag vet inte om statsrådet lyssnar när vi står och pratar på andra sidan här. Ytterligare en fråga som jag tycker är viktig att lyfta i det här är huruvida situationen på marken faktiskt ger skäl för att inleda förhandlingar. Om man tittar i tidningen The Economists demokratiindex, vilket är en 10-gradig skala där 10 är en perfekt demokrati och en nolla är en totalt auktoritär stat, så hamnar Albanien under kategorin hybridregim med ett index på 5,89. Ingen nuvarande EU-stat är ju en hybridregim.
och Nordmakedonien får en siffra på 5,98. Länderna skulle, om de blev medlemmar idag, vara unionens svagaste demokratier. Betydligt sämre än både Ungern och Polen till exempel. Självklart kommer de här länderna inte gå med imorgon, inte det jag säger. Men erfarenheten visar ju att EU-närmandet verkar ju inte göra länderna på Västra Balkan mer demokratiska. En sån effekt har vi ju inte sett än så länge. Vad beror då det här dåliga betyget på? Ja, listan på problem kan ju göra ganska lång. Det är ju statsrådet väl medveten om. Men det mest graverande är naturligtvis banden mellan ledande politiker och organiserad brottslighet. Tycker jag i alla fall. Om vi börjar med Nordmakedonien så dömdes den förra premiärministern Nikola Gruevski i sin frånvaro i september i år till 18 månaders fängelse för bland annat anstiftan till våldsamt upplopp. Det här är andra gången som han döms till fängelse, men efter den första domen så lämnade han landet och har nu beviljats politisk asyl i Ungern. Ytterligare tre utredningar pågår just nu om bland annat korruption och valfusk under hans tid vid makten. I Albanien så är det allmänt känt att ledaren för Socialistpartiet och tillika landets premiärminister Edi Rama leder en koalition med dokumenterade band till organiserad brottslighet. Så här skriver till exempel Balkan Insight, som brukar vara en tillförlitlig källa. Prime Minister Rama has been accused for years of being pals with persons with serious criminal pasts. One of his former MPs has received a final sentencing for human trafficking in Italy. Another has been designated a persona non grata by the US State Department for corruption. Several Socialist Party mayors have been discovered having rich criminal pasts as well over the last few years. Det florerar också anklagelser om att de åtgärder som vidtas mot organiserad brottslighet i Albanien egentligen handlar om partipolitik, där åtal påfallande ofta riktas mot personer med kopplingar till oppositionspartier, vilka i och för sig troligtvis är precis lika insyltade. Jag tycker så här, nummer ett. Att låta de här länderna kontrollera EUs yttre gräns, vilket är vad som kommer att hända, är minst sagt riskabelt. Nummer två. En grundregel borde vara att medlemskapsförhandlingar inte kan inledas förrän de här länderna visar en total rågång under kanske 5-10 år mellan regering och maffia. Håller statsrådet med om detta? Tack. Tack för det, och jag vill påminna om att språket i kammaren är svenska. Och då går ordet till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack för talman. Låt mig bara börja med att fråga varför i hela friden, när vi står här och debatterar, anklagar Ludvig Aspling mig för att inte lyssna på honom. Jag står här och lyssnar hela tiden. Jag står här och debatterar. Jag har skrivit ett väl fungerande svar på frågorna som är väldigt seriösa. Ändå så ligger det i ditt politiska intresse av att anklaga mig för att tillhöra en elit, att inte lyssna, att inte ha erfarenheter av brottslighet. Det är för att det passar in i din politiska historia. Och jag tycker det är lågt, det måste jag säga. Men även de här anslutningsförhandlingarna som formellt har inletts med Albanien och Nordmakedonien, då kommer vi att fästa vikt vid reformansträngningarna. Det är så att ett fullständigt och långsiktigt hållbart genomförande krävs när det gäller rättsstatsfrågor och insatser mot korruption. Framstegen i detta sätter också den förbättrade metoden för utvidgning tydligt där det är konditionalitet och att det ska bli enklare att bromsa eller avbryta förhandlingarna om reformstrateg uteblir. Vi har ett djupt historia med samarbete med länderna på Västra Balkan. Sverige är dessutom en av de största bilaterala biståndsaktörerna i regionen. Vårt reformsamarbete syftar till att hjälpa länderna i deras EU-närmande och det har tydligt fokus på demokrati och rättsstat, ekonomisk utveckling och miljö och klimat. Sverige bidrar också till reformarbetet i Albanien och Nordmakedonien genom EUs handfasta och genomgripande stöd. Rättsstatens principer är en central del i EUs omfattande föranslutningsstöd. Vi ser att reformansträngningarna ger resultat när man har en politisk vilja. I Nordmakedonien så har flera viktiga lagar antagit och nu följer det viktiga genomförandearbetet. EU-kommissionens senaste landrapport visar på framsteg bland annat inom domstolsväsendet och kampen mot korruption och mot organiserad brottslighet.
I Albanien så har nya institutioner för ett självständigt juridiskt system skapat. Albanska myndigheter har också stärkt den operativa samordnande förmågan i kampen mot korruptionen. Det har tagit viktiga steg för att reformera vallagen. Men mycket arbete återstår på flera områden. För Albaniens del återstår också ett antal villkor att uppfylla innan formella förhandlingar kan inledas. När det gäller att sprida rykten om mina kollegor i andra länder så väljer jag inte besvara det överhuvudtaget. Tack, fru talman. Tack för det. Och här finns det då skäl för mig också att påminna om att enligt svensk parlamentarisk sed så riktar talaren formellt sitt anförande direkt till talmannen och därigenom indirekt till kammarens ledamöter. En ledamot eller statsråd som i en debatt talar om en annan talare, till exempel genom att bemöta ett argument, bör använda talarens för- och efternamn. Och det innebär att direkta tilltal mellan talarna, till exempel du eller ni, till varandra inte ska förekomma. Då går ordet härnäst till interpellanten Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Ett avslutande inlägg ska jag säga. Tack så mycket, fru talman. Ja, jag har ju också läst landrapporten och de framsteg som landrapporten lyfter och som statsrådet lyfter här i kammaren. Och min kritik gäller ju inte det arbete som sker, utan min kritik gäller det faktum att man väljer att gå vidare så här snabbt utan att först vänta och se om de här åtgärderna som vidtas har någon faktisk effekt. Det är det som kritiken gäller. Jag tror att det här är ett förhastat beslut. Den sista frågan som jag skulle vilja ställa till statsrådet handlar just i det lite längre perspektivet. Den demokratiska utvecklingen överlag är ju ett problem bland de länder som tidigare varit en del av östblocket och Jugoslavien. Om vi tittar i det här demokratiindexet som jag nämnde i mitt andra anförande, så är ju Europas svagaste demokrati, till exempel, det är ju Rumänien, följt av Kroatien. Flera andra EU-länder som Bulgarien, Ungern, Polen, Tjeckien har liknande problem. Det här är ju välkänt. Med tanke på att flera av de här länderna har varit medlemmar i den europeiska unionen ganska länge, men att den demokratiska utvecklingen ändå inte riktigt verkar gå åt rätt håll. Finns det då något som helst skäl, anser statsrådet, att misstänka att unionen kan tidigare kanske ha varit förhastade i sina beslut när man har tagit upp nya medlemmar? Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Det är ju så att det kan vara så att man hade en annan, eller det är så att man hade en annan anslutningsprocess tidigare. Men idag så är anslutningsprocessen ändrad och den ser annorlunda ut med större fokus på bland annat rättsstatens principer i tidigt skede. Processen är baserad på tydliga kriterier och på egna meriter. Länderna sätter själva takten genom att genomföra de reformer som krävs. De här kraven förtydligas ytterligare genom den nya metodologin som nu genomförs för Albanien och Nordmakedonien. En noggrann process innebär att länderna som inte helt uppfyller kriterierna kan inte bli medlemmar i EU. Den grundläggande syftet med EU-närmandeprocessen är att långsiktigt främjas fred, stabilitet, demokrati och ekonomisk utveckling. Och det här innefattar reformer för att bemöta just den typ av utmaningar som interpellanten tar upp. Det finns ett behov av att göra mer, inte mindre, för att stärka reformarbetet i regionen. Ett närmare samarbete med regionen stärker vår förmåga att möta och hantera gemensamma gränsöverskridande utmaningar, och det är inklusive organiserad brottslighet. Tack, för talman. Tack. Och därmed är debatten med anledning av interpellation 167 av Ludvig Aspling, Sverige.